Och jag gjorde allt för att impa på dem. Ja. Och så var det, hade vi fått en ny kille i mellanstadiet som var verkligen som, du vet, han Douglas i Evadan. Mm. Han hade också en amerikansk han mamma. Han heter ju Jeremy. Ja, just det, Jeremy, ja. Han, den här snubben, han hade så amerikansk mamma typ. När man hade så här friluftsdagar, när man själv hade med sig en här riktigt äcklig leverpastej. Så hade han pancakes och strytgrädde. Då kom hans mamma och lämnade av McDonalds mat. Nej. För att hon drev en gymkedja. Så hon hade dessa fria arbetstider, oh. Så hon kom: "Hello Niklas, I brought some food for you." Och alla bara: "Wow, hans mamma är amerikansk. Den som har köpt amerikansk mat. De äter pommes frites varje dag." Så var det bara en dag vi satt och skulle ha engelska så här. Och han var så casual med tjejer. Själv var man ju såhär: "Fan, okej, okay, nu kommer en tjej i ett helvete, vad ska jag säga, vad ska jag säga? Hallå!" Så jävla. Så stod han och snackade med de här i alla fall, de här tjejerna. Och det minns att jag bara kände så här: fan, jag måste göra någonting åt det här. Du vet, han kommer ju typ bli ihop med hon nu. Alltså det känns som att det var på gång. Då minns jag hade ett jävligt suddigum. Fan, jag kastade på honom. Så kan vi bonda lite, du vet, killar liksom så här. Så tog jag upp det och så det, satt jag och siktade så här, och så kastade jag det. Och så träffade jag henne. Nej, när jag träffade honom mitt i ögat. Nej. Jo, så han bara: "Aj, aj, aj." Och la sig på golvet. Och hon bara: "Herregud, men Marcus, vad fan gör du?" Så slutade med att de fick hänga med honom till skolsyster. Så de tre var borta hela lektionen och alla var skitsura på mig. Och så att tyckte synd om honom. Ja, det var så jävla synd om honom. Dagen efter kom han alldeles att plåster för ena ögat typ. Att han bara: "It's almost an infection." Man bara: "Vad fan betyder infection? Jävla bög." Är det någon...